Hey, jij wil visa nie huur at waararedo voor het jobba til samans. I mid lag, so mid lag het een nu team Waka Baka. I uur het Pac-Man speel. So voor het waararedo voor het jobba til samans, we behoeven het uur het regreer. Logge in die Discord, logge in die Codeberry, o uur het commit. So om du kan alle uur al den der regreer, we aredo voor het jobba til samans. So first, we börja med logga in i Discord. Så jag kan logga mig ut, ibland har jag redan den att det funkar. Men här, jag skriver mitt e-mailadress, mitt Discord-lösenord. Och där är jag på Discord. Så för att visa jag har loggat i, jag kan köra till exempel Pacman-projektet, det är en repo. Af den Discord server af Team Waka Baka. En dan moet je daar zo der weet laget at jaak er logatie op Discord. Zo dan kan praten nu met mij de wit at jaak er her. Oké, jij sluiten de nu nesta gong haar nu haar Discord sparat met leuzenoord, maar in ibland behoeft dat at u schrijven die leuzenoord varie gong. Met exemple voor mij nu. Dat behoef ik ingen aanwender het leuzenwoord en. Oké, zo dat er aan loggen in Discord. Nu kan ik loggen in Codeberry. Zo Codeberry het code hosting website. Of dan een liter grans om GitHub. Zo. Om jag har glömt URL av Codeberry, jag bara googlar det. Här är det codeberry.org. Det är var vi skulle vara. Jag bara gör sign in för att jag har redan registrerat. Men jag kan också göra sign in för att bara logga i. Så mitt e-mailadress. Codeberry-lösenord. Och jag har two-factor authentication, så betyder att nu är jag på mitt mobiltelefon och jag letar nu efter den two-factor authentication grey. Det är bara flera siffror som ändrar sig. Så här har jag siffror. Den siffror är också öppet för den ändrar sig 928855. Så nu är jag loggat i på Codeberry. Och kanske jag vill hitta din hemsida av projektet. Till exempel den här är just din repository. Jag är aktiv in nu. Sista steg. Göra ett commit. Så på Codeberry är en code hosting repository som använder git för göra version control. Till exempel så den sista commit här gör så att det ser likadant ut antar jag. Så det är ett nytt version, det var en commit. Jag kan göra det också. Och för att vara från början, jag bara gör den commit för jag har redan klonat den hemsida, den hemsida är redan där, CD Codeberry Pacman. Så den här är den filer av projektet som är lika, det är samma sak. Till exempel Code of Conduct är här, Code of Conduct är där, dock. En där, dock är där. Så jag har redan den här projektet har jag också på hemsida. Och jag vill göra ett commit. Ett commit betyder en ny version, men jag behövs att ändra något. Så jag ska göra det. Så mousepad readme. Så jag använder mousepad för att editing filer. Du kan också använda notepad och gå. Det finns tusen ways att ändra en fil. Så jag skriver jag var här. Bam. Jag har sparat dem, jag sluter dem. Och nu om jag gör git status kan jag se hej, det finns en ändring i readme.md. Det har jag just gjort.
Så nu ska jag göra ett comment. Så den är alltid två steg. Get at period. Som betyder allt som har ändrats i den här folder te hadden. Get commit. Den är den. Här ska jag spara nu vad jag har gjort. Detta är ofta på engelska. Så jag gör det på engelska. Edit test text. Zo. Och nästa steg är att pusha dem. Så det betyder att få dem på hemsidan på internet. Så det är get push. Men nu behövs det en username. Jag vet att det är Richard Bilderbeek. Också en lösenord. Så jag kan inte, jag vet inte mitt lösenord. Så jag gör ett annat system. Om du vet ditt lösenord, du skriver ditt användarnaam här. Och ditt lösenord här. Om du skriver, finns ingen tecknaar här. Det är, ingenting händer. Det är för att göra det mer trygg. Okej. Men mitt lösenord, jag har något annat. Så jag har sparat dem i ett fil. Så den här är inte mitt lösenord, men den kan dat vara. Så den här betyder visa wat er i filen, example password, och den här. Wat ik gör met dat? Jag använder den här konstiga grej som heter pipe operator till clip. Och nu har jag sparat dat i min data som jag gör Ctrl-Shift-V. Kan jag få dem tillbaka? Okay, så den är att få mitt lösenord i minne av datorn. Och jag ska använda det för att göra din git push. Men nu inte för din example password. Men för din riktiga codeberg password jag har. En nu gör jag git push. Richard Bilderbeek. Copy paste av lösenordet. Pam. Gjort. Din feldmelding hier, inte een feldmelding als. De zeggen, hey, snella Richard, du wil hier het git push. Maar du har inte uppdaterat wat du har på din dator. Så du skulle göra het git pull first. Zo, wie gör dat, git pull. Zo, nu heb ik den uppdaterade version. Kanske finns het een merge conflict, dat is mogelijk, dat git kan inte bestemma wat mit niet tekst, waar de skulle bli. Den är något jättestort. Wat er hänt, ingen aning wat det är. Men det finns grejer som har hänt. Ja, så jag bara väntar. Ik weet inte wem har gjort en stora komet. Men den är stor. Dat är konstigt, för att vi gör vi skapar bara ett Pac-Man-spel. Pac-Man är inte så intensiv med bilder och ljud. Så. Ja. Ja. Så här finns en merge-konflikt, så vi gör den också. Den är i readme.md. Så nu ska jag kolla hur det ser ut. Så jag öppnar readme.md. Oh, jag ska visa hur jag gör det från från een File Explorer hier bij Pac-Man. Ik ga klikken op README. Och daar is dat. Yep, zo hier kan we zien de merge config. Ik scroll daar lite grann. Dat ziet er altijd bra uit. Hier visas dat een merge conflict. Dat betekent dat een konstige greep hier. Till hier er mogelijkheid A. Van den der grey till den der grey. Och den konstiga siffran är möjlighet B. Och Git vet inte hur att göra dem tillsammans. Så en person hade haft den där. Git är ett version control system. Så jag tror att det är mitt favorit lösning. Wat dat skulle bli här. Jag tror det är okej att ta bort mitt example code. Jag har gjort nu något en ett commit oavsett. Okej, så nu är det igen git add dot git commit fix merge conflict git push. Och nu har jag gjort min git commit.
Vi kan kontrollera det i CodeBI nu. Så om jag gör refresh eller F5. Vi ska se det att jag har just gjort ett merge konflikt. Jag hoppas att det var tydligt och jag önskar dig ett jättebra dag. Hej då!